Recenserar SD-butiken del 5! Och yes, det här kommer jag gilla. Om ni känner mig så vet ni att jag är ju ett stort fan av hoodies. Nice! Jag ska vara helt rak och ärlig. Det här är nog min favorit hittills. Sverigeflaggan på sidan. Snyggt med limegrön, finns i rosa, finns i vitt, finns i många färger. Man kan till och med ha en luva på. Nice. Finns från XS till 5XL. Fan, det finns ju för hela jävla Sverige. Fan, den här kommer jag på med i resten av den här serien. Yes sir, yes sir. Och alla de här prylarna i den här serien finns på butik.sd.se. Om du använder koden SDMicke så får du lite rabatt. Nästa grej.